Jag är nu på väg till Biltema. För i helgen ska vi ta och sätta upp våran MaxAir-fan och en taklucka där bak. Och för det behövs ju en hel del förberedelse och en hel del grejer. Så vi ska svänga in på Biltema och se så de har allting vad vi behöver. Och senare även ta en liten tur förbi Hornbach och köpa lite virke. Så vi kan bygga en ram till MaxAir-fan och eventuellt till takluckan. Vi får se om det behövs. Det bästa med Biltema är att de har en köp och hämta-funktion. Så man kan bara komma dit, ta sina saker, packa ihop allt och dra. Så nu är det dags för Hornbach. Nöts. Så där, då var det handlat och klart. Och för att sammanfatta det här. Jag har fullt på bilen i grejer. Så det är väl dags bara att åka hem och se till att få upp de här bad boysen. Hallå! Tjena! Nu har det blivit dags för någonting som jag har taggat för så himla länge. Det känns jätteläskigt men också så himla spännande. Det är nämligen att vi ska installera Den här. och den här. Så vi har köpt en begagnad taklucka tidigare som är 40 x 40 cm med en liten kupol uppe på. Så det gör att det inte regnar in, vilket är riktigt nice. Och sen så har vi även köpt MaxFan Deluxe. Men det är de två vi ska installera. Och innan vi gör det så är det ju rätt mycket grejer som ska ut i den här bilen. Så allt det som vi satte upp med dubbelhäftande tejp i somras och även vår älskade board som vi har som tak ska ju bort. Så att vi helt enkelt kan såga hål i taket. Då ska vi ta bort den första isoleringsbiten. Vi satte upp det här med dubbelhäftande tejp i somras från Tesa. Och det har ju funkat verkligen över förväntan. Ja, jag trodde de här skulle vara helt lösa nu, men de här verkar ju faktiskt sitta kvar mycket bättre än vad vi trodde. Gud, det sitter som berget. Sitter det så bra med... Alltså jag drar. Två. Hoppas inte lacken lossnar. Ja, men det går bra. Alltså hör du? Ja. Ja, det satt ju bra. Alltså det är ju isoleringen som har gått sönder snarare än tejpen. Bra tejp. Tejpen är kvar här uppe. Rekommendation till fler vänbyggare där ute. Använd Tesa. Men då är det den där också. För MaxFan. Jajamän. Då ska vi få upp en takfläkt här. En taklucka där. Bra. Då hämtar vi mallen. Japp. Vi har nu sågat ut en mall på 40 x 40. Och det är så här stort hålet ska vara. Och så satt en markering exakt i mitten av den här kartongen. Så den tar vi och sätter upp här. Och måttar då exakt i mitten. Så som vi vill ha våran takfläkt. Borra ett hål. Genom att borra ett hål här i mitten så kommer vi veta vart den ska vara när vi går upp sen på ovansidan. Matchar den ovanifrån, vilket gör att vi kommer få våran takfläkt exakt där vi vill ha den. Vi sätter även upp några sopsäckar här nere innan vi går upp, för det kommer vara en massa metallflis när vi håller på och sågar hål och borrar hål. Så istället för att ha en massa metallflis i vanen så har vi det i sopsäcken som vi senare kan samla upp på. Nice. Vadå? Tack så mycket. Jaha.
Okej. Yes! Åh, herregud! Där har vi den. Det var ett hål! Rakt igenom! Vi får ta och fixa kanterna lite bara. Och nu gör vi helt enkelt exakt samma sak här bak för vårat takfönster. Vi hade ju turen att de har exakt samma mått. Så vi gör helt enkelt samma grej här. Är du med? Ah! Den sitter! Den sitter! Jävlar, alltså som en vad nice. smäck! Den är så här, den går typ inte så vicka åt ett enda håll. Nice! Nu hoppas jag att fläkten sitter lika väl. Den sitter! Och den sitter precis perfekt! Alltså, Åh, vad nice vi måttat. Testa med den här. Det där är fett. vi har en fläkt. Nej. Okej, vi har ingen fläkt än. Vi har snart en fläkt. Yay! Jag ska testa en sak. Det är kvar där uppe. A few moments later. What? Nice. Vad är det för seriekopplare? Mr. Hackerman. Ja. Men nu när vi vet att båda funkar så är det dags att städa här ordentligt och sen ska vi rostskydda. Det är lite sent och mörkt ute nu. Blev inte riktigt som vi tänkte oss. Färgen har inte riktigt torkat än, men vi har låtit den vila i en timme. Så nu ska vi täcka över det här med plastpåsar som vi tejpar för att ändå skydda mot väta och annat under natten. Så hoppas vi att det hinner torka under natten eller morgondagen. God morgon! Nu har vi haft en lugn kväll och framförallt en lugn morgon. Ni såg ju igår att det blev inte riktigt som vi hade tänkt. Men nu hoppas vi... Det är kaos här uppe. Allt är så blött. Nej. Jo, jag får kameran. Blev inte toppen. Det är bara att göra om. Det blir så ibland. Men torkar upp allting. Kör på ett lager till. Vänta 4 timmar till. Yay! Ja, det här visar verkligen varför man inte ska göra det här för sent på kvällen eller när det är för kallt.
Vi hade ju tänkt göra hela den här taklucke-solcellsgrejen i våras eller långt före, tidigare i höst, liksom, typ i augusti. Men vi har inte haft ork och energi och eftersom vi inte har något garage så har det här inte blivit så bra. Roman har sprungit upp för att hämta etanolen, papper och färgen så vi får ju torka upp allting. Men medan han gör det så tänker jag att jag börjar ta bort våra inplastningar så att vi helt enkelt kan se hur det ser ut här under vid takluckorna. Men det här ser inte helt dåligt ut. Okej, det har inte torkat, men det är ju klart bättre än på de andra ställena. Jag gör så på den andra takluckan också. Oj, det är så mycket fukt. Så nu kör vi ett andra lager med rostskyddsfärg. Vi har ju en hel video där vi rostskyddar insidan av bilen. Men för er som inte vet det så är det ju väldigt viktigt så att rosten inte sprider sig. Alltså jag älskar det här. Det här liksom att pyssla och hålla på. Att vakna upp och bara veta att liksom man vet vad man ska göra idag. Men också att det innebär att ha så här lugn dag. Och vara ute i naturen. Jag kände när vi hoppade upp på bilen i morse att det var så harmoniskt. Jag mår så bra i själen. Och målning, alltså det är min favoritsyssla. För att jag tror att jag gillar när det går snabbt. Roman är en detaljorienterad av oss. Och jag gillar när det går snabbt. Så att se att det blir så här vitt direkt. Liksom, här har jag målat, nu blir det skillnad. Och att man inte behöver vara så noggrann heller. Det är en grej när man målar hemma. Vi har till exempel renoverat lite och fixat våra dörrar. Och då är det så här, det måste vara en bra finish, det måste vara snyggt. Men en sån här grej, där det bara kleta på färg. Jag känner mig som ett litet barn igen. Älskar det. Nu har vi tagit lunch och låtit färgen torka en bit. Så jag ska upp nu på taket och se så att allt har gått bra till. Hallå där! Hallå! Det är fint det här. Så ska en taklucka på. Vi kör lite betyl. Betylen kommer här. Här. Och där är takluckan. Ja, den får vi ta här borta. Yes. Sådär. Men hallå, plexiglasen. Va? Vi ska ha plexiglasskivor här. Just det. Vi För det är som det är ojämnt, ja. Vi får gå ner och såga ut dem. Ja. Då kör vi och testar om de här funkar. Ja, men det blir strålande, Roman. Ja, men det där blir ju perfekt. Det kan ju inte bli bättre. Funkar den på baksidan också? Ja, de är jättebra. Nej. Okej, är vi alltså i ögonblicket där vi ska sätta på den här nu? Jo. Så då kör vi lite betyl på alla de här 6 ställena. Och sen sätter vi på den här. Ja. Och sen det... köttar vi på igen. Och sen sätter vi på takluckan. Exakt. Ja, det här är så kletigt. Det är helt sjukt. Du hatar allt som är kletigt. Ja, det är inte kul. Först var jag vit om fingrarna och nu är jag svart. Det är som med 100 dalmatiner. Tror vi har kört på tillräckligt nu. Ja, jag Så tror mer faktiskt här, det. en till rand här. Kommer det inte sticka ut då? Men det gör väl inget. Jag vill inte att du ska läcka in, Roman. Nej, det är sant. Det är sant. In med luckan i hål. Rätt håll nu. Ja, det är rätt Det håll. är rätt håll. Så nu ser man här på min sida att betylen tickar ut, men här vid plexiglasen så ser man dem jättetydligt. Så vi kör en rand med betyl och sen kommer vi att köra Sikaflex när det här har torkat. Det här torkar inte. När det här har härdat. Det här härdar inte heller, det är det som är grejen. När det här någonting har hänt med det.
Det är bara geggigt. Det förblir geggigt och kommer alltid vara geggigt. Men varför ska man låta det chilla då? Bara för det känns bättre. Nu har jag klättrat ner och så ska vi göra del 2 i det här. Och det är ju att sätta på träramen. Så Roman, du får också komma ner. Jag kommer ner. Innan vi sätter på våran träram och underpanelen här så tycker jag vi ska köra med lite Sikaflex 522. Och varför vi gör det eller varför vi har båda. För vi har både det och butylen. Oops. Nej, men främst för att Sikaflexen är som båda fogar och limmar och det är så extra säkerhet. Vi vill verkligen inte att det ska läcka in. Så då tar vi båda två och tar det för sluter här inifrån med lite Sikaflex för det här där och blir liksom ganska gummiaktigt men hårt. Och medan Roman gör de här 2 sista kanterna så tänkte jag berätta om vår väldigt vackra ram. Vi har ju satt på en halvram kan man säga. Så vi har liksom limmat fast en lång här på varsin sida som är fram och bak och sen korta då på sidorna. Och det är egentligen bara för att de här, till skillnad från vår fläkt, liksom så skruvas plasten fast i plasten. Och så är de här bara för att det ska vara tillräckligt tjockt mellan dem. Så tack vare att vi har de här så kommer helt enkelt skruvarna kunna tryckas i varandra. Men till skillnad från vår fläkt så skruvar man alltså inte i trä, utan träet används bara som en massa för att trycka ihop. Där har vi en taklucka. Ja, taklucka! Då kör vi Max-fanen. Kör vi Max-fanen. Alla hålen är förborrade. Och nu tar Sara av påsen här. Hallå! Hallå! Alltså varenda gång jag ser ett hål upp, jag bara, det är så fint! Jo! Så nu blir det att vi får fästa träramen här under. För att den här ska ju kunna hålla fast i någonting. Så när träramen är på plats så ska vi ta och förborra alla de här hålen i träramen så den inte spricker. Sen tar vi på lite butyl och sätter fast den här och sen skruvar ner allting runt. Det går inte. Det går inte på den här. Det går inte på den här. Varför går det inte på den? För att plåten är böjd. Jag tror att det är bäst att jag står och håller den, Roman. Okej, vi hoppas på att den inte spricker nu. Yes, så för att förklara vad som hände så är det att vi hade ju inte skruvat fast ramen utan vi hade bara limmat den. Men om ni ser här, som säga, här är en svag lutning. Det är samma sak liksom här borta och sen även på de här sidorna. Det är för att i den här stora fyrkanten som vi har kört ramen i så liksom vår träram blev för stor. Så de 2 yttre partierna här, de var tvungna att luta lite. Så när jag tryckte upp den för att den skulle sitta så tätt slutet som möjligt så började de här byas inåt. Och det i kombination med att vi bara hade limmat gjorde ju att allting gick sönder. Det vi däremot väldigt snabbt kom på, det är ju att det inte är ramen i sig som är den bärande konstruktionen. Utan det är ju bara på samma princip som med den första, alltså vår taklucka, så är det ju trycket mellan dem så att skruven har någonting att fästa i. Så det är därför vi helt enkelt har valt nu att bara skruva upp dem en och en. Och jag tycker faktiskt att resultatet blev helt okej. Kanonbra. Jo, men vi insåg en grej så här. Vi stod här i 5 minuter och debatterade vilken skruv man ska ha i de här hålen och vad ska man sätta ner först och vad ska man sätta ner sist. Och så insåg vi att vi försöker installera fläkt utan en instruktionsbok. En ganska avancerad fläkt. Så vi hittade instruktionsboken. Självklart låg det ju i kartongen. Står det vad gör? Ja, på väldigt många olika språk. Jag skulle bara hitta ett bra språk som jag kan följa. Så kameran laddade ut. Så nu filmar vi från telefonen. Så jag hoppas det blir inte allt för dåligt ljud och bild. Och Roman sprang upp och hämtade vår nya fläkt. Det är så skönt. Jag känner hur jag tinar. Så nu är det bara att sätta ner den här
skruvar fast den och sen tar vi kväll. Och så får vi avsluta det sista imorgon. Jag vill också ha värme. Du kommer upp och ta lite värme från mig. Då ska vi ta och skruva i skruvarna. Okej, man får inte bli för taggad än. Vi ska skruva den på plats först. Men ser ni vad fin den är? Okej. Jag förstår varför vi var tvungna att lyfta de här små grejerna. För att det är helt omöjligt att passa dem. Ja. De är liksom, ja. Därför man inte ska ta ut jublet i förskott. Då kör vi på nytt och så ser vi till att inte klämma några sladdar. Jo, men det här ser jag någonting i. Ja, men det här är görbart. Det är inte perfekt, men det är görbart. Vi ber om ursäkt för kylklockorna. Jag hoppas att Romans ljudmixning klarar av att mjuta dem. Tada! Nu har vi en fläkt. Och så får vi bara flexa lite imorgon. Yes. Men jag tänker faktiskt att vi kör ett supersnabbt montage på när vi fixar det sista. Och med det sagt så säger vi trevlig helg. Och ut i naturen mer.